Mina orkar när han kommer. Ska man säga, rensa bort glas och sätta fast ännu mer och så köra loss för att han ska kunna komma in sen. Det är en Mercedes Sprinter, tror jag det. Mercedes skåpbil. Nej, den står kvar, de håller på att arbeta. Ja, den står och jag tittar på den, de håller på. Den verkar inte jättesmidig, för de måste hålla ihåg grejer. Men de klättrar in nu. Nej, men de hoppar in nu. Ja, den ena hoppar in nu. Den andra hoppar in nu. Och det är bara två stycken. Nu börjar de klättra ur genom fönstret igen. Tillbaka in i bilen. Ser det ut som. Mercedes Vito heter den nog förresten. Okej, yes. Hej. Säger du? Ja, nu måste vi lägga på för att ringa på med patruller. Men jag vill ställa... Eller, hämta en tröja till dig. Vad är mina rullskräver sen? Emil har dem. Du har ställt dig i vägen. Ja. Det kan inte göra så fint. Han börjar bli nojig. Jag menar 20 kilos hälften, så att det är svårt att gå med.